Östgren. Ja. Och det var jäveln med stans farligaste kille. Ja, greven, kommer du ihåg honom? Nej, jag inte. Berntsen. Det var yngsta grabb. Jaha. Han var gift med jänta från Orsakanten. Vet du vad? Han söp igen, så han var frisör. Ja, han är Kålsö. Ja, just. Han, ja, ja, jo, han vet jag. Han var med. I alla fall, förstår du, vi gjorde en helvetes omväg, förstår du väl. Och du vet, alltid var det någon som spårade oss i sista stund tack vare den där jäveln, förstår du. Och hela tiden, förstår du, så var det han som sinkade. Och det var så roligt att springa heller. Man hade såna här äppelsnycka byxor, vet du. Oh. Tilldragna här, som var fulla med gråpäron. Ja, i alla fall så var vi in på Lundgrens gård. Rusa in där. Och så, ja, nu får du hoppa, sa jag. Ja, han hoppade naturligtvis rätt i diket. Den jävla pissdiket, vet du. Det rann ute öppet. Ja, ja. Därifrån och ända ner till ån. Ja. Fast det var lite övertäckt då för Jämmertuna gatan. Ja, ja. Men precis bara på gatan. Den fortsatte. Ja, ja. Och jävlar, och lukta pyt och sådär. Men, och vi stack på det. Men så det, Gud var det lov, förstår du, så var inte de riktigt bundis med det där heller. För diket var missvisande på något vis, förstår du, så hoppar man för tidigt, då hoppar man rätt i istället. Ja, ja. Förstår du, de hade lagt en vall lite sådär så att under snösmältningen så de skulle få in helvete på gården. Ja, ja. Så de visste inte riktigt vad som var bakom. Så då det där björkiga bara, de gick rätt ner i det där med. Och då lommade de ju hem. Ja, ja. Och det blev en blick. Ja, ja. Du, jag har den där filmen, det är på övervåning. Ja, ja. Öbler från hans. Änglar, finns de? Ja, jävlar. Vad fan är det? Ja, det är ett gudeligt hem, så det är klart att... Det måste vara mycket änglar, David. David Nils, alltså, han gjorde så fina verktyg, vet du. Han gjorde så fina verktyg på Bengt Hallberg. På Bengt Hallberg, David Nilsson. Det är hans farsa. Jo. Nej, han dog väl lite... Har du åkt ut för den? Jo, jo, jo. Ja, det är bra. Du, den här tavlan har jag också fått hemifrån. Jaha. Men den sitter lite för lågt nu. Jag har bara hängt upp den på gamla krokarna. Ställningar hölls där. Gudapaviljongen var ett annat kärt uttrycksmål. Det var Stadshotellets sommarrestaurang som byggdes på 30-talet och fick sitt namn av en populär slager som hette Gula paviljongen. Den res på 1950-talet. Ja. Och Torellarna var ju med, du vet ju Gunnar, han var ju fullständigt livsfarlig. Ja. Det var ju tur att han, det var synd förresten, att han fick ta det. Men då har det inte blivit någon vinst. Vill ni ha den här? Är det någon jävel som vill ha den? Ja, jag har den här. Sven Jobbe, det var present jag fick av honom. Jag sa Sven Rolf, ja, vad fan, gammal. Man ska ju inte ge bort något som man tycker lika på. Jag vill ju bli av med den, jag har kunnat kasta dem i dricka. Den ringen du har på handen, den här ringen, den är 4000 år gammal. Det säger Gurra. Ja, det måste han väl... Vad läste du där? Vad på biblioteket? Jag har sett en... Han ligger väl i alla fall... Nej, inte så jävligt. Om det blir nästa tre, va? Om det är ungefär 1000 år före Kristus. Alltså 1000 år kanske det, ja. Jaså, var det 1000? Ja. Ja, 1000 år före. Kolla på det, se. Den är inte klok. Om du sett... Jag har sett den på bild. Och det är vi som har gjort den här uppe. På ja. Biblioteket. Han har sett en bild på biblioteket, säger han, i en bok. Om det? Ja. Har du sett den avbilden där? Ja, han har sett det. Ja, jag har sett den. I en bok av mina bibliotek, det är knappt jag tror. Det var i guld, var det. Exakt samma. Ja, ja. Vad var det för jävla bok? Ja, det var någon gamla fornfynd och sånt där. Och. Ja.
Jo, du vet, den där är på Öland. Och sen är det en som hittat uppe i Härjedalen med Medelpad. Jag känner igen den, vet du. För att, då står det, jag tror att jag var 1000 år före Kristus, tror jag. Ja, ja, det är ungefär. I guld, var det exakt samma, vet du. Det var ett... Sätt den på fingret. Ja, vem är det? Ett rusk? Göra. Den andra, det är för... Va? Sätt den på fingret får du känna. Och jag gjorde det. Jag kände bra. Ja, jag hade det fingret. Alltså, hade du det? Ja, ja. Ja. Tror det är det du, här som gör alltihopa, vet du. Att det är inte klokt. Man ja. Tror att den ska känna. Det gör den ju. Känns som du skulle ha... Det skulle ju inte gå att böja fingret för fan. Nej. Om det gick tre över så här. Ja. Det är otroligt. Det är bra gjort. Ja, det är förbannat bra. Jo du, nu kan du sitta och hoa till fan tar det gubbjävligt. Och så cyklade jag upp till stan, vet du, och gick in på fiket, vet du, och sen... Vad fan var hamnade mot dagen efter, det vet jag inte. Men jag var väl nere i Göteborg eller Malmö eller någonstans där nere. Då hoppade man på en... Nej, jag vet inte, ha någonting. En långtradare som skulle neråt. Han ville alltid ha någon som var med och jobbade. Sveriges första nattcafé för långtradare. Det låg i Ödeshög. Jaha. Det var en kärring där som man kallar för Kajsas café. Hade ett fik där. Och hon hade inlett ett rum intill fiken. Och där hade hon gjort bänkar, dubbla. Och det var bara hö, hösäckar. Sådana här jättestora hon har suttit ihop och plockat i dem, som låg där. Så där långtradarna kom där, då käkade hon, började med lite små och varmt och sådär också. Så det var Sveriges första natt. När var det då? 50-talet? Tidigare, fan. Det var väl före kriget. Och så 50? Ja, det var före kriget det här. 30, 30, 30, mellan 30 och 40. Mm. Före kriget. Var det då du stack ut på sjön? Ja, sen sa jag. Ja, det var kul. Men då var det bra att ha dem där, bak i ryggen. Ja. Men var det... De hade högkvarter i Lilla Bommen i... I Göteborg. Jaha. Var det då du stack på sjön? Nej. Ja, då fick man alltid gratis resa hem om man mönstrade av Göteborg. Jaha. Ja, ja. Jag började på den första världskriget, andra världskriget. Men en stor säck, han är nästan lika stor som det här bordet. Kaffe. Och en enkel säck. Första smällen var väl, var det han hoppade på Österrike? Det jävla Hitler, hur var det? Polen. Det höll på att bli krig. Var det Polen? Första smällen det var. Ja, var inte det Polen? Nej, det var sista det. Då var krig igång. Ja, då var det Österrike. Det var sudetyskar och massa jävla. Jo, men då var det Österrike. Ja, det var bråk där. Var det saker? Ena, ja för fan, ja, det jävla. En gång halv säck. Ja. Va? Det är en jättesäck, vet du. De var ju så här stora på fan. Nästan balar. Det var värt pengar. Pengar, vad fan. Man kunde byta. Och man hade ju kaffe under hela kriget. Ja. Och du vet vilken bytesvar det var. Ja, visst. Vi hade kött och fläsk och precis vad fan vi ville ha. Mm. Men jag sa det att... Vad fan ni gör, sa jag, om inte jag var hemma eller ute och levde fan. Jag sa, ni rör inte kaffe utan mitt tillstånd. Mm, ja, det är nog bra. Jag själv, sa jag. För jag tog fram så mycket som de fick. Ja, ja. Och så rostade jag. Var det bra kaffe? Ja, visst va. Du vet, på Jonsson, vi rostar kaffe varje morgon. Det var första jag, vakten, han rostar kaffe. Och så hade han bakat lite små bullar. Enkla som fan. Ja, ja, ja. Då i Frihamn i Göteborg, vet du, de som växlade där och vagnar. Då gjorde jag mig av med det där. Ja. I en hjälpte de mig att få ut kaffe och fick jag ut det med. Mm. Då skulle jag ha lite sprit och lite andra fina grejer. Ja. Det är jag för fan. Hur många år var du ute? Bara åka hem till en av de där killarna, vet man visste var han bodde. Och så hämta grejerna. Ja, ja.
Du, hur många år var du på sjön? Jag vet inte fan. Det var tidigt. Var det flera år i alla fall? Ja, för fan. Först var jag på trans. Och gick på Nordamerika. Men det tyckte jag liknar fan. Det jävla behandlingen av negre där. Nej, men jag tyckte inte om det. Om han ett helvete? Ja, jag tyckte det var obehagligt. Det rasskillnaden där. Ja. Men sen gudskelov så... Ja, vi hade varit över hemma. Hade mönstrat av en. Vad fan det nu var. Det kanske var någon Englandsbåt. Jag var på dem också ett tag. Men det var ju som att åka buss emellan. Tråkigare kunde man inte ha. Nej. Man lärde sig ju London utan det som man var på den tiden. Ja, ja. Nu då var jag det bra. Hans skepp i isen där, det var kvar. Opa. Och de där kinesiska tehusen och ja, ja. Med dit och flickebarn naturligtvis. Och ja, ja. Jag var så alla lösestar som stod i varenda jävla folk. Mm. Men de var ju livsfarliga. Nej. Det var vart det aldrig ner klubben då? Nej. Ja, jag vet inte, jag ordnade allt. Jag fick en kompis som inte var rädd för någonting. Ja, det är bra. För det gällde var som en blixt, vet du. Ja, ja. Om det var en som skulle kniva eller någonting, man var alltid tvungen att vara några centimeter före. Mm. Det är hårda du. Så jag vi låg i, var det inte? Det var Santos. Aha. Det var två danskar som var på väg upp på stan. Och så kom det två riktiga kanondegos, vet du vad. Och knivar dem. Det är så härligt, vet du. Och så plockar de på pengar, vet du. Och så kör i knivarna så mycket de kunde och vred om. Den ena överlevde, men den andra han dog dagen efter. I alla fall, vi var rätt så många. Vi låg två jonsare och det var väl åtminstone tre danskar. Och ja, och så var det norrman som kom med för slut också. Så det gick ju larm för samtliga, och vi i land, vet du. Med järnrör och grejer, vet du, och allting som särskilt på det. Vi slog ner varenda jävla djur som vi kom på. Ja. Vi slog ihjäl dem. Ja. Det var vi så gärna spruta om en del av. Förstår. Men allra helst knivar de, vet du, och röra om i magen. Ja. Det var typ lite hår, vet du, så var allting borta inne i. Det var ju tomt redan. Ja. Men då var hen var undrens, man trodde, nej nu jävlar man. Undrens dag har kommit på riktigt, vet du. Man kunde sitta på ett fik, vet du. Han såg, kom en snut, vet du. Han såg att det var någon skandinav, säger han. Jaha. De bjöd på öl och cigaretter. Jaså. Du vet, de var ju så jävla belåtna att de blev av med skit. Ja. Jag vet, annars förstår du, det vanliga var då stod de med sina jävla batonger, vet, som var bly i änden på, vet. Ja. Om de bara släppte den så här, vet, så var det lamax. Mm. Och så var det naturligtvis stolbeväpnade, två stycken grova, vet. Då stod de så här, tiggde de cigaretter och så vippade de lite med den där, vet. Ja. Ja, det var ju bara det. Ja. Vad ska man göra? Ja, det är inte men då bjöd de istället. Ja. De hade blivit av med helvete. Så de passade på att göra en rassiga på resten, vet du. De slängde ut dem så kvickt som möjligt till en ö utanför. Jaha. Så
Så de flesta de dog av magbesvär efteråt, för de hade ju inga tarmar som var något tal om. Det var ingen som ville operera dem heller. Hej, berätta om den här du sköt med kanon på Bogårdsberget. Eller på vattentornet. Det måste du berätta för Göran. Ja, det var ju roligt. Ja. Det var jag och Hammarn, kommer du ihåg? Nej. Inte du heller? Nej. Hammarn, han jobbar på verkstaden. Han hade ju tåg. Och det var vi tre, men fan var som var med. Det var ingenting att hålla i någonting av de där två. Ja, i alla fall så var, jag hade ju köpt sån här så, svartkrut i kulor, du vet. Jag har så mycket folk så det är helt, jag tittar precis i soffan med den där lilla skittelefon. Ja, hur var det där, Heinz? Jo, förstår du. Då körde vi, var ju tunna, de var ju förnaglare. Du får öka hur mycket du vill. Får man? Jajamän, hur mycket som helst. Ja, jag tror. Jo, det var i alla fall lite bättre till att vi hade ju sju jävla dosering där. Ja. Vi var ju helt beredda på att, ja, vi var ju helt beredda på att kanon skulle explodera. Vet du? Det gjorde han. Vi hade ju jävla tur. Flög hela kanon? Ja, de har sprängt den förut. I alla fall så plockade vi sten. Jävelskapet. Såna här ungefär. Ja. Och fyllde rören nästan ända ut. Och så gick ju Subin från hela vägen. Ja, ja. Och så var det en bra härva där låg. Ja, så vi tyckte det var färdigt allt och bara en av jabbarna vid Turasonda hade utkik för ingen jävel såg att vi hade något för oss. Och sen ner. Mm. Över Karlberg ner där och så. Och så ner till den vanliga hörnan som man alltid stod vid järnbolaget där i lilla torget. Ja, ja, ja. Ja, så stod vi där och pratade bara, vet du. Och räckade. Så domade till. Och så gud innest in i helvete, vet du. Och så smattrade det på taken, vet du, och sömsglas slirrade lite varstans, vet du, och tegelpannor sprättade över ett så jävla område, vet du. Och vi stod där och ojade oss allihopa, vad i helvete det frågade, har det blivit krig? Så vi var ju absolut rena. Ja, ja. Fanns ju möjlighet att ta oss. Men det är klart det. Sen fick vi ju höra i alla fall att de måste ha gjort något och skjutit med kanon där uppe, för han hade vickat i kull då. Ja visst, han låg ju då på sälla vettet. Ja, ja, ja. Så han hade vickat redan, men inte vi förstörde. Så det gick faktiskt väl. Och du kan alltså, vi var ju nyfikna. Och jag gjorde det ju på det här viset så att vi kollade upp utanför han, så jag sa till jag bara, så vad vi gör, för då vi måste försöka hitta Stubin från i alla fall. Ja, ja. För du vet, han brukar ju bli liggande. Mm. Så vi planerade väl där lite och vi skulle ta på den med, vet du, så att helt en satt i en björk jävel i branten ner mot Gifjärn. Ja, fint men. Var det någon utredning? Nej, de höll väl på, men det var det. Det är klart, de tittade ju väldigt snett på mig, en del. Men du vet, det fanns ju inte planer att visa. För halva stan hade ju sett oss där. Ja, ja, ja visst. Och en bra stund före med. Hur fort brinner en stubintråd? Ja, det är... Är det en meter i minut? Man hinner långt. Ja, det är nog... Vi hade nog ungefär som
Ja, för men de sa i lumpen att det var en meter i minuten. Ja, det var, vi hade nog som till bordet där, till dörren av där. Mm. Ja, till väggen. Då hade du lång tid att springa på. Ja, springa. Vi tog det väl lite lagom, det kan ju också vara några som låg och hånglade eller pippade någonstans ute i vägen så att ja. I Karlbergs skog, det var man ju tvungen att gå försiktigt. Som folk, annars var de misstänkt. Ja. Vi tog killar, de kom och rysa där och där. De har ju inte gått. Nej. Nära, så det gick bara. Sen hörde jag en historia med för att det sköts ett skott med den där lite senare också. Det var en bondjävel uppifrån Lillsvan som gick på samskolan i Köping som ordnade skott. Och han siktade ner mot Malmön och riktade in pjäsen på, ja vad ska vi säga, ja vi säger Nya hamnen. Ja. Det är lite nu, och sköter skott, jag har fått reda på sen tid. Jaha. Men han hade väl så mycket småsten i, men han hade väl en rejäl laddning i alla fall. Jaja. Han klarade sig han och kanonen. Var är kanonerna? Är det de som står vid Gammelgård? Ja, de har tagit dit dem. Ja. Det var tre från första berget. Jaha. Men sen skulle de ha någon övning och sista norska kriget. Eller om de skulle fira unions avslutningen eller någonting. Det är prästjävel som har skrivit om det där. Hette han upp på Bornelius eller Bryss. Ja, han hade något sånt där usnamn på slutet. Ja. I alla fall, jo han berättade att, eller om det var någon, de hade vunnit någonting. För de hade fått det där för att skydda stan. Emot norrmänna om det skulle bli krig emellan. Jasså. Det var tre kanoner. Men när det då var över allt hopade där de skulle fira det här att unionen var upphörd och sen skulle bli något trassel, jag tror det var samband med det, då skulle de skjuta salut där uppe. Och då i alla fall hade de för mycket is och då sprängde de en. Alltså. Ja, då seglade en och till. Ja, det är nog riktiga smällan en sån där går. Ja, för fan. Ja. Det här är inte Svedelius. Va? Det är inte prästen Svedelius. Svedelius heter han. Ja. Ja. Var det någonting på Bongårdsberg? Det stod någonting om Svedelius. Mm, precis. Han har skrivit om Köping. Han var om stad. Eller var det där uppe du pratade om? Ja, det var en snack om Svedelius. Ja, just det. Mm. Jo, han var väl i någon, blev han någon professor eller var han med i någon större sammanhang? Ja, han var professor eller var han... Han var författare, han skrev någon. Eller var han präst han med var? Han hade en brorsa som var präst i Mora, tror jag. Det du, berätta den historien du om Oscar den andra, när han var här i stan 1900, som Samuel berättade. Det var Mora jävel här som hette Berg. Han hette någonting på Berggren eller Bergqvist eller... Han var någonting som åt det där hållet. Oskar skulle väl inte övervintra i Köping? Nej, fan. Nej, de skulle inte bara stanna bara. De åkte igenom Köping. Men de gjorde uppehåll. Då dekorerat tåg med den kungliga vagnen där, vet du. Och alla var nere där i alla fall. Och det här, vet du, han var lagom söten, vet du, där och... I alla fall, vet du. Så tryckte du väl på lite där bak. Så han, vet du, fyr av ett kanonskott. Salut för kung och hosterland!
Så du vet, det var så pass och Oskar hörde väl med. Så snutade och fräktade där med en jävla far. Han var nog målad i sig. Ja, det fan vad skatt så jag fick höra det där. Det där var Oskar Haglund som talade om det där för mig. Jaha. Han var kassör på Bessingen. Och han hade sommarstuga på Pistamilla. Jaha. Han och han, vad kallar de henne? Den lilla Larsson med hatt. Som var värpig, expierad. Ja. Han hade, var man nästan flintis, han hade bara lite kammat över sig. Man kommer ihåg. Ja då, jag kommer ihåg. Ja. Jag kommer ihåg vad han kallade. Han hade ju en smeknamn på honom. Vad fan var det? Det ser du, hur ord för kall kan man ha blivit. Inte. Det var han som berättade det. Jaha. Du, hur många år jobbade du på Supra? Var det 10 år? Ja, det var det nog fan. Du Heinz, berätta om Skele också när du var där. Det måste du göra. Va? Du måste berätta när du höll Skele skalle i hand. Som du berättar. Ja, det måste du. Ja, det var ju synd. Nej, fan. Det var lilla Anders Krejsta, vet du vem det var? Ja, jag vet vad Krejsta är, men jag vet, det ligger utanför stan. Ja. Det var hans farsa var väl nog lagårdskar där ute, men han hade varit slaktare också, slaktardräng. De höll på och det var nog vid jämna årtal på om det var Skeles begravning. De skulle fira någonting. Ett fira de ju dunder och brak här riktigt. Det var en massa tyskar här i stan och allt möjligt här. Ett jubileum, men det var två. Och för det här skulle de... sätta upp en gravsten. Jaha. För det finns ett foto av hans begravning. Jaha. Taget i en viss vinkel. Och de räknar ut att den där vinkeln hur det taget, så de hade ett område som var som det här bredden, fyrkanten ungefär. Ja, lite längre, det är mer som rektangel, för det är svårare att avgöra lite så här på fotot. Ja. En sån, i alla fall så var de och grävde där. Och vi ungjävlar, vi var ju där igen. Så de grävde. För de visste att ungefär på det här området, där vid en jordfästning så hade de hittat en liten silverblick. Jaha. Med hans natt. Som hade setat på sista. Ja. Det hade hittats många år tidigare. Mm. Så det var bara några som hade berättat om det där. Men de kunde inte peka ut på det som säkrare än att det var det. Det så stor. Och fyllde igen. Grävde och sidorna och förlängde. Och var ju nyfikna. Då var ju där jämt, vet du. Då var ju där motade. Men när man hade gått på kvällarna, vet du. Då var vi där, vet du. Ner med stegjärven, vet du. Ner och titta och peta, vet du. Hur fan det var, du vet. När de grävde ner så där. Så, det tolkar ju lite till kanterna. Så mot kvällningen då hade det rasat där en bit ner. Ja. Och du vet, det var ju nyfiken som fan det där. Anders var väl lite rädd, så han var väl kvar på stegen egentligen. Nu förstår du. Då får jag se någon som är lite blekt där, vet du. Mm, var lite... Jag tebar på att böka där. Kan inte vara man ju vet. Peta och peta. Ramlat huvud. Precis där skulle vara. Ja. Och du vet, jag fick som fan, vet jag gömde den där under så här, vet du, och så stack hemma. Vi hade ett huvud hemma förut, farsan hade ett. Jag hade fått en dögräva i Uppsala. Ja. Och tänkte. Ja, som satt på... Var
var ju egentligen som en hållare till bläckpenna. Jaha. Det var en båspenna. Jaha. Persson skrev inte en enda etikett under hela sin levnad. Så här på, du vet, det var små lappar så här stod. Ja. Med Rösta Sveriges uppstoppningsatelier. Mm. Och så gick det med det svenska och latinska namnet. Det skrev han med gås eller örnfjäder. Jaha. Så här med själva ja. Spetsade. Så det var en jävla konst, vet du, att spetsa till dem där. För annars var det så grötigt så syntes det. Nej. Men farsan var mest... Han hade inga stift heller. Nej, tog. Han hade bara fjäll. Ja, vi skrev med gåspenna som de gjorde förr. Ja. Fullständigt. Vad sa han när du kom hem? Jag har det ju om att Anders var med. Ja, kan du lita på honom? Ja, jag menar. Mm. Farsan sa att du, nu vill vi börja kila upp. Ja, jag var inte så pigg på det. Jag kom på att vara det där. Farsan fick i alla fall följa med på en liten promenad. Ja. Så han inte var allt för långt bort när jag skulle ner. Men då bara släppte jag ner något ifrån. Jaha, det var skäl i skallen. Ja, det var skäl. Det stod i tidningen sen. Ja, det skriver. Det hade de hittat. Ja. Det andra var väl mindre och lite, men de hittade rester så att där nu graven är, det är riktiga stället. Ja. Du vet, du har kunnat snott det där huvudet. Ja, det hade ju hemma på. Det hade ju varit någonting att haft som skulle bli en raritet. För det andra, det visste jag inte ett jävla dugg om fan, det föreställde. Nej. Då man ju vet om det var det. Det stod kommunisten där. Ja. Och det var bara själva ringaren själv som fick ha en. Ja, med sig. Ligger de kvar än, tror du? Ligger de kvar än? Nej, de tog och tröttnade på det där. Jaha. Så att de jävlar lite extra djupt med några, så då tog de den. Så nu ska det inte finnas några kvar, säger de. Men jag undrar, jag skulle ha god lust att ta mig dit och titta dem. När de ringer, vet du, för då är alltid där dörren öppen. Och det är inte förbjudet att gå, men det är ju jävla livet. Ja. Så egentligen så ska man gå upp dit och snacka med den där jäveln som har hand om det nu. Ja, man får och då ska du ha kamera och grejer med. Ja. Och så ska du då högst upp. Mm. Och så öppna fönstren och fotografera vyer över stan. Ja visst. Det vore fint. Ja visst, det vore fint. Ja. För det var vi ofta uppe i det där och fika. Har du varit ändå? Ja, vi var ovanför det där också och klättra. Och då sista, då luckade så här. Ja. Och det är en massa regler på att man öppnar den. Honom ska upp till själva spiran och göra någonting. Ja. Fylla där och... Ja. Det gjorde, har de gjort ett par gånger, om jag kommer ihåg. Ja, jag kommer ihåg en gång. Ja. Det är väl en 10-15 år. Ja, det är det ungefär. För det var väl då de la på koppartak, var inte det? Jo. Då fyllde de dem där igen. Ja. Korset och själva där vindvisaren. Jag såg i Västerås, där lyfte de upp dem med helikopter. Såg inte du Heinz, den här Larsson, Bernhard Larsson, tog och dirigerade. Han förgyllde väl det där, gjorde han inte det? Bernhard Larsson, målaren. Ja. Förgyllde inte han den där kulan någon gång då? Nej, han har aldrig varit där uppe. Nej, men han stod nere och dirigerade. Ja. Är det måla kärstet? Ja. För det där var ju lätta saker, så det kunde det där kunde de montera ner. Ja, just det. Och ta ner. Nej, berätta då när du slog den där Karlsson i huvudet. När du fick 5 månader, hur gick det till? Va? När du fick 5 månader, hur gick det till? Jag fick fram... 5 månader på vatten och bröd. Nej, det är inte. Vad var det för något? Nej, det var det. Jag slog den där jävla Karlsson på käften. Det var ju ett jävla fyllo. De kallade ju för Kalle Vig. Ja.
Betegens person. Du vet, han sprang ju i synnerhet Pismojen där vid Lilla torg, du vet. Sotan såg någon som var lite så här, vet. Då fick de fan efter in, vet du, där, vet. Och så spände han i ögonen i den stor pisa där. Hur är det här då? Och så snuffade till och så att vi känner att man hade någon halv liter så här utan vidare. En tokjävel skulle försöka ta mig på. Jaså? Ja, och byta ut hela servet. Jaså? Förstår du? Ja. För det var så många som erbjöd sig att ställa upp och vittna. Ja. Så då har ingen har klarat. Det är till och förresten Höllund har åkt han med, ja, som har tolererat. Och ändå försökte han hålla lite ordning på det. Ja, ja. Lite grann. Det var ju bara allihopa, det var ju såna här avdankade jävlar som hade snott värvning men inte dög någonting till, vet du. Ja. Ja, ja, då skickar de hem dem och då vart de politiskt. Det var varenda en. Det fanns inte en snut som inte hade varit militära. Och då var sådana jävla stammisar som inte kom någonstans. Ja, de var i Karmans på Smedja och raggade poliser. Ja, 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 överallt. Vet jag, det sa ja, Axel. Men du vet, då fick de ju i alla fall någonting. Människor. Du vet den där Axel sa. Ja, ja. Det var de ju upp och tjatade. Han var ju smed. Ja, men det var för det jävla. Men så det var en uppryckning av polisen. För att, då fick de lite viktig kill. Ja, och sen fick de var väl starka de där smederna. Ja, ja du. Alltså. Och de bad mig och menade, gör det där så mycket. För du får ju i alla fall ett straff, sa de för det där. Ja, men det lär inte bli så mycket faktiskt. Ja, men just för det där som hände i båten, det kan du aldrig komma ifrån. Och det visste jag. Hur kom han in i båten, i din båt då? Ja, nej, jag skulle över till Rungskär och lägga mig och sova. Jag tröttnade på att vara där. Jaha. Men det tog på att försöka ta mig i båten. Jag hade den där den tunga båten. Ja, och det blåste inte. Ja, du har aldrig kommit ut på sjön då, utan du... Nej, jag var på väg ut. Jaha. Men då var det någon jävel som... Den som anledningen till hela alltihopa bråket där i alla fall. Det var ju han som inbillade den där tokjäveln och vet att jag hade slagit honom på käften och sådär. Det hade jag inte alls gjort. Det hade jag vittnen på till. Ja, ja. Och då skulle de ta mig. Ja, just det. För han var förbannad på mig. Vet. Jaha. Och du vet, det var ju... Ja. Jag tyckte lika bra sopa igen. Den andra panan låg ju medvetslös. Båda två var ju där. Och den ena jäveln, snutjäveln, var ju på utsidan. Fick de med dig då? Så jag var ju tvungen att hålla upp den jäveln, annars är ju fortsatt runt. Men det var ju inte var ju så roligt att bli jagad över halva Sverige heller. Nej. Så jag spelade att jag... hade fått en smäll så jag slocknade. Jaså? Och det var ju rätt så tacksamt med. För när jag kom in på snuttecken då stod alla snutarna omkring mig och sparkade så mycket med orken. Jaså? Huvud överallt. Men så kom jag. Vad gjorde han snackade? Sen kom Elner, eller vad hette han? Han hade segelbåt. Elnor, vad han hette. Det var svärtsgrann. Han hade en fin mäla 22, ungefär. Ja, han hette Elner. Thomas. Ja, ja, han flyttade över sen. Ja. Kom han i alla fall råka till att komma in. Han hade varit på... Vad i helvete gör det, så han vet, och fick tag i och slängde snutarna till höger och vänster där inne bara, vet du. Ja. Jag var ju medvetande, men det låtsades att det inte var. Mm. Och... Så det var han i alla fall som rensa fick den då. Det var Vitis som var med och sparkade med. Jag påminner om när han gick omkring och hade brutit ben och allt. Ja, ja. Ja, ja. Du vet hur det är med avbrutna ben, sa jag. Vill jag ska sparka av dig benen, sa jag. Och då sa han, jag kommer inte ihåg den där gången på snuttecken, sa jag. När det stod i ring åt mig så sparkade jag en massa blod rann ur huvudet på mig.
Vilka svin. För de trodde jag var medförslös som hade en aning om det. Ja, ja. Då var han lite vit i ögonen. Du, Karlsson, var det tigen? Va? Var det han de kallade för tigen? Ja, de kallade för Kalle Viggen. Och tigen färsen. Tiger var nog unga, tror jag. Kalle Viggen och... Bara för han gick och tigde jämt. Och... Ja. Flyttar de ut den där kåken då? Va? Flyttar de ut den där kåken till Pingsta middag? Jo, den där kåken sen, vet du. Sen hade Westberg den där. Jaha. Och förvara bensinfartig. Jaha. Så vi hade jag sov i samma rum där han hade. Jaha. Ja, om han stod för rum eller kompisarna, det vet jag inte. Var det mycket roligt där. Ni, hade han ingen bostad i Stockholm? Va? Ja, jo, det hade han väl egentligen där. Men han var lugn på den tiden, för jag såg aldrig någon fruntimme med mig. Nej. Och det frågade jag aldrig efter heller. Gick inte ni, kom inte ni in på de här ölcaféerna när du hade honom med dig? Va? Du kom in på ölcaféerna när ja, du hade vi honom. Ja, vi satt på ölcaféerna där, vet du, direkt. Mm. Men de hade ju vakter, va? Va? De hade väl vakter i dörren där? Va? De hade väl vakter i dörren, sa du en gång. Ja, det var såna där... Som var riktigt fulla. De hade utkastade. Ja, just det. Jo, det hade. Men hade du Nils Ferlin med? När han var med, då var det aldrig tal om någon nobbning. Nej, nej. Även om vi gick lite i zigzag. Ja. Då kom man ju in. Han var känd redan då. Ja, för fan. Det var. Nej, han var mycket sympatisk. Trevlig kille. Ja. Det var. Jag såg någon film på tv. Han och Strindberg, levde de samtidigt? Strindberg dog ju lite... De var så fattiga så att de fick lov att stjäla för att klara. Ja, men du vet, Strindberg dog lite tidigare. Strindberg dog 1912. Ja, vänta, då var det nog... Ja, det var någon annan författare i alla fall. Ja, det fanns... Han var det för det. Och de var så fattiga så de fick lov att stjäla för att kunna överleva. Ja, du vet, de hade ingenting. Nej, ingenting hade de. Och de var kända, nej, lika kända bägge två. Ja, det var en som spelade gitarr som hette Bergman eller någonting. Kommer du ihåg? Ja, ja. Han var ihop med Nils Ferlin. Broder Thor hette han. Thor Bergman eller Thor Berg. Ja, men han tillsammans. Jag kommer inte ihåg namna på gänget. Nej, det var mycket kändare. Ja. Det här var riktigt rådkänd. De var sympatiska. Ja. De var otrevliga. Så. Jaha, det. De gjorde ingen människa någon för när. Nej. Så att... Ja, det var inte lätt att få några pengar för några dikter på den tiden. Nej, förstår du. Det var hårda bilder. Tänk om du hade fått några autografer eller dikter av en. Hade... Nej, man var inte ute. Nej, men du förstår om du hade haft det. Jag tyckte jag hade... Jag träffade han Lundqvist. Hette han inte? Arthur Lundqvist också. Han träffade jag och sa jag ska ha ligga någonstans. Han, det trevligaste som han, Lundqvist, har gett ut, det var ett litet jävla häfte. Med en del grejer i, och det heter glöd. Jaha. På framsidan står det glöd. Jaha. Om du kan komma över den, det är en oralitet av allt vad han har gjort. Det är dikter han har skrivit i den. Den är egentligen fantastisk, men ett exemplar som är så dåligt så att varenda blad är löst. Jaha. Har du det? Ja. Och jag ligger ständigt på dem, jag är på dem och i Stockholm, antikvariaten, att här om de får in något exemplar. Ja, ja. Jag skulle jävligt gärna vilja ha ett som är helt. Mm. Fick du det av honom då? Men jag har träffat honom en gång. Jaha. Ihop med Ferlin då, eller? Nej, fan. Alltså. Jag kommer då fan att kunna träffa honom. Nej. Jag skulle misstänka att det var på... Han är ju känd. Ja, just det. Så det räcker till. Ja. Det var ett ställe på Söder. Där de hade med jämna mellan ting lite så här. Det var fan ska man kalla det för. Precis som någon jävla TSUP om vi säger de hade förr i världen. Jaha. Så här. Och då hade de nog författare. Jaha.
som var med. Ja. De hade väl bjudit någon, de läste väl lite sina dikter eller någonting. Ja, ja. Och i alla fall, jag var väl tämligen blyg av mig. Jag höll mig väl undan så mycket som möjligt, men jag var rätt intresserad av det där i alla fall. Jag tyckte för henne bara springa och ha jävelskapet så kan det vara roligt att se lite trevligt. Ja visst. Så jag till exempel under perioden när jag låg i Stockholm under kriget inkallad så fick jag bland annat se hela den här grejen av Wagners, den här, vad heter de, Lohengrin och alla, vad kallar de där serien? Ja, jag vet inte. Nu står det till ut, men nu jävel fan, det är dags att gräva ner, fortfarande kvickt. Så jag hade tur en gång, hade jag fått sett allihop utom den sista. Jaha. Det fanns någon som heter Valkyrien. Ja, ja, just. Ja, den serien, vet du. Ja. Jag var upp till högsta chefen. Ja. På A1. Det låg Vallala vägen där. Ja, ja. Rätt upp. Och förklara begreppen för honom. Och jag sa att jag gör vad som helst. Och då hur det var så kommer han att fråga lite grann så här. Och då kommer han underfund med att jag hade sett varenda grej, ta mig fan, som var värt att se och höra på. Ja, ja. Där. Plus Dramaten, men de hade inte den där, där fick man betala, så då gällde det att spara pengar. Ja, ja. Man hade som en fan till att köpa fika på Markan en gång. På Markan en gång. Mycket hade ni om dagen då? Ja, många kronor. Var det en krona? Ja, nej, det var lite mer då, vet du, för då var det beredskapet. Jaha.